När du spelar in i studion kan du visa vad som helst som du har på din dator, till exempel en PowerPoint. Ja, och du kan själv bestämma hur mycket du vill vara med i bild så att du kan visa att du har PowerPoint och dig själv. Du kan också visa enbart PowerPointen genom att trycka på en knapp och med hjälp av en tredje knapp så kan man visa enbart sig själv. Fast vi rekommenderar att du finns med ganska mycket i bild för att det ger en bättre och mer personlig känsla och gör det enklare för studenterna att följa med i föreläsningen. Precis. Mm. Och du ska veta att hjälp finns alltid på plats. Alltså vi är alltid, någon av oss är alltid med. Mm. Och vi jobbar väldigt mycket för att det ska kännas enkelt och tryggt att komma till studion. Och du ska känna att du kan fokusera på din föreläsning och dina studenter. Precis. Så egentligen skulle ju den här presentationen kunna vara slut nu, för det är inte mycket mer vi har att säga. Men vi tänkte ändå att vi ska ta och visa lite olika trick som man kan göra i studion. Bara ja. Som lite extra inspiration. Till exempel, våga vara lite bakom. Plopp. Och det här kan man använda till exempel för att kika fram bakom sina bokstäver. Eller man kan använda det för att om man har en presentation att man faktiskt interagerar med presentationen på olika vis. Ja. Det är ett sätt att istället för bara ha det bakom sig så kan man ha det framför sig. För att då får det lite mer fokus. Så att innehållet får ännu mer fokus. Och ett annat trick som är möjligt att använda i studion det är att skriva för hand på vår glasvägg. Glasväggen gör mig alltid sugen på att leka, rita, gissa, spring. Men den är också helt suverän för dig som undervisar om olika processer och skeenden. Och behöver kunna rita upp dem under föreläsningens gång. Några grejer som är bra att tänka på. Ha inga gröna kläder på dig när du ska till studion. Nej, för det är ju så att som du ser så är ju studions bakgrundsvägg är ju grön. Och det är ju för att detta ska vara möjligt att kunna visa bilder. Så om du har grönt på dig så blir du helt enkelt genomskinlig. Ja. Det andra som är bra att tänka på är att släpp prestationskraven en del. Tänk inte att du ska hit och göra en tv-inspelning. Utan du ska komma hit och prata personligt och nära med dina studenter om det som är viktigt i er kurs. Och för det tredje, håll det kort. Vi berättar gärna mer om varför vi tycker att du ska göra det. Ja. Några saker som är bra att ha med sig. Presentationen såklart. Du kan ta med den på din egen dator oavsett om det är en Mac eller en PC. Och det går också bra att ta med den på ett USB-minne för vi har en dator här som du kan låna. Ta gärna med rekvisita. Kanske det är någonting du kan visa för att höja liksom det du vill berätta. Mm. Det är också mycket enklare att prata om man har någonting att hålla i och visa upp lite. Precis, det är det. Och du kan också gärna ta med en kollega. Så du har någon att prata i munnen med, ja, precis. Till exempel. Ja. En flaska vatten eller en termos kaffe kan vara gott att ha med sig. Ja. Men annars så finns det att få tag på här i huset. Precis. Och om du nu blir jättesugen på att spela in i studion. Så ska du boka via 3030. Antingen ringer du eller så mejlar du 3030@hkr.se. Och föreslå då gärna en eller två tider som du själv kan. Så återkommer vi till dig snarast. Varmt välkommen till studion.